Och det är ju också lite av tjusningen med den här tävlingen, där Sveriges nya idol till exempel kan bli en Olle. Jag heter Olle Hedberg och jag är 29 år och kommer från Gotland. Just nu bor jag på min båt i Södertälje. Välkommen till min crib. En kök. Origo. 2000. Grym. Färskloppen. Dinger jag. Stereo. Grym bas. Master bedroom. Det här händer. Har ni sett allt? Finns inget mer att visa? Tja. Alltså jag hela tiden har tänkt mig idol varför jag inte har sökt tidigare. Det har liksom varit för att om man öppnar den här dörren så stängs andra dörrar. Alltså så är det liksom i många avseenden. Och nu har jag liksom någonstans tänkt att vad fan, den här dörren är större liksom. Den är ju det. Och hela branschen rör sig åt det hållet. Liksom. Så jag känner att det här är kul liksom. Det är kul att ha med musik. Så varför inte? Vad har vi här för något solbränt? En hemlös bagare. En hemlös bagare? Jag bor på en segelbåt, så jag har varit ute och putsat på den nu igår när det var solsken. Vilken låt blir det? Jag kör lite på No Diggity och kanske glider över lite till Lady med Mojo. Oj. Spännande, om kommer det av mig först. Skitkul. Kör igång när du känner redo. Shorty, get down, good lord. Baby got mopping all over town. Strictly bitch, she don't play around. Cover my ground, good game by the pound. Getting paid is the voltage. And every day to play away. Baby, you're perfect. And can I get in? Can I get down so I can win? Oj. Nu får de andra hålla i sig. Alltså. Tackar, shit, tackar. Alltså. Vilken talang du är. Vad gör du? Alltså, jag spelar gör jag ganska mycket. Men jag är lite så här... Bagare. En bagare. Jag får inte till det. Jag går liksom... Jag är vaken på natten. Och... Du får nog lämna det där och komma till slutaudition. Tack så mycket. Tack snälla. Tack. Du är grym. Fantastiskt. Tack så mycket. Vilken kick jag fick. Ja, verkligen. Jag fick en sån liten lyxig guldbiljett. Ja, lektion 1A i hur man sjunger till sig en guldbiljett. Och fortsätter Olle så där, då kommer han nog snart att kunna uppgradera sin crib till något mer flashigt.